har vi Renaturen ute i Lidingö. Extreme Light som står för den här fantastiska scenen. Har vi Hoppsborgia. Det är ungarna hoppar. Fan, annars ska de göra. Och sen har vi gladiatorer spel här där de står och kompar på varandra här. Och sen har vi våra otroligt bungee run här där de springer och flyger bak i den här barnen här. När ungarna är lite större då flyger de ner väldigt bak här. Ja, Renaturen i Lidingö. Och som sagt, Tony's Game som står för de här aktiviteterna och en fantastisk scen ifrån Extreme Light som försöker med alla partygrejer, belysning, PR, scen, med mera. Ja, här har vi två helt okända människor. Har ni kul idag? Vad tycker ni? Det är jättetrevligt. Vad härligt, vad tycker du? Jätteroligt, särskilt hoppborgen för småbarnen. Åh gud ja, ska du hoppa tror du sen? Nej, jag tror inte nej, det. Den håller inte för mig. Ja, vi tackar för dina fina ord.